När studenterna i en kurs är delade i grupper så går det att göra en inställning för kursen så att bara en grupp i taget visas i SpeedGrader. Det är viktigt att veta att det här är en kursinställning och det innebär att den påverkar alla lärare i kursen. Så ni behöver alltså ha kommunikation inom lärarlaget om ni ska använda det här eller ej. Det man gör är att gå till inställningar och på fliken för kursdetaljer en bit ner så finns det en ruta att bocka i för att aktivera det här och sedan uppdatera kursdetaljerna. När den här filtreringen är aktiverad så tycker jag det är smidigast att gå antingen via uppgifter eller via modulerna när man ska bedöma. Och här går jag till den uppgift jag ska bedöma. Och då ser du att här behöver jag nu välja vilken grupp det är jag ska bedöma innan jag kan öppna SpeedGrader. Och när jag nu kommer in i SpeedGrader så är det enbart studenterna från denna grupp jag kommer att se. Om jag nu har behov av att bedöma en grupp till, då får jag stänga SpeedGrader efter att jag är färdig med denna gruppen. Och så får jag välja nästa grupp som jag ska bedöma. Och då får jag enbart den gruppen. Men när den här funktionen är aktiverad, då går det alltså inte att välja att man vill gå in och bedöma alla studenter på en gång. Utan man måste välja en grupp i taget. Och för att komma runt det så får man helt enkelt gå till inställningar och slå av den här funktionen igen.